Varför är du här ikväll? Ja, varför skulle jag inte vara här ikväll? Det här är det roligaste måndag på hela året och så har det varit i, vadå, 15 år. Vad är det som är så roligt med den här galan? Ikväll så är kärleken det tillåtande. Alla är glada. Alla hyllar varandra. Det är bara så fruktansvärt kul. Och om du skulle få hylla någon lite extra då, vem skulle du vilja hylla? Jag är hysteriskt förälskad i gaytenåren just nu. Så att, i gaytenåren, Rickard Söderberg. Så jag skulle hylla honom. Jag vill att han ska baka kakor för mig resten av livet. Och sjunga samtidigt. Det låter ju som en riktigt drömliv att ha det så. Vad annars som sagt, det är ju så mycket tjusiga människor och glädje och så här ikväll. Varför tror du att det är så mycket kärlek en sån här kväll? Det är ju fortfarande inte självklart att få visa kärlek mellan två killar eller två tjejer. Eller vilja ändra kön eller vara transa. Det är därför det är så kittlande viktigt att få vara ju så glad ikväll som alla borde få vara resten av året. Men så är det ju inte. Vad ska du göra här för att ha en riktigt trevlig kväll? Har du något partyknep till exempel? Drick mycket kava, typ.